Men du sa också så här, media släpar efter, tror det eller ej. Man är otroligt, var det du som sa det, Mikael? Ja. Man är otroligt nyfiken på vad det är de inte vet än, ja. De där medierna. Ja, just det. Vad? Ja. Det kommer man få reda på Nyhetsmorgon. Som... Nej, det kommer. Nej då, inte alls. Men vad de inte vet, ja, det visar sig väl vad det lider. Men så cliffhanger. Sitter ni och garvar lite ibland åt rapporteringen, för det skrivs rätt mycket och sådär. Kan ja, vi sinsemellan sitta och prata om det? Ja, vi ler rätt mycket åt det där också. Och ibland kan jag ta bild på någon löpsedel, ja. så kan jag skicka så där till Mikael och skriva att har vi gjort slut nu? Ja, vi har gjort slut och idag ska jag flytta till Spanien, såg jag idag i tidningen. Ja. Vad trevligt. Ja, det tyckte jag också, men varför vet jag inte riktigt. Får Lotta följa med? Ja, det är egentligen hon som vill det mest. Hörru du, nu har vi en minut kvar på oss och vi har en del frågor. Och då måste ni vara rappa, och det vet vi ju att du är, Lotta. Så vi får bara önska Dr. Mikael lycka till med detta moment. Jag förberett här varsin pingisracket med bild på. Och så får ni bara svara. Axel, vi kör igång. Jag börjar. Ja, men ska vi börja med en enkel då? Vem har svårast att passa tid då? Men... Mikael. Ja, så. Ja, bra. Med Dr. Mikael. Vem är mest morgontrött? Det var Mikael också. Vem pröjsar på restaurangen? Nej. Lotta! Ja, hon pröjsar. Och du, ja. Ja. Okej då. Vem lagar godast mat? Ni är ju åtminstone väldigt synkroniserade. Ja. Det måste man ju säga. Den här är bra. Ja. Vem tog initiativet? Gud, det känns nästan som att du och jag skulle säga. Till första kyssen. Ja, det var det nog. Ja, titta. Ja. Du ville så... hela tiden, men det var jag som... Okej, vem svär mest? Ja, vet att jag visste att det var du, Lotta. Det var det vi hann med när vi djupdök i er relation.